Tjenare, idag är min lilla trolleri i skola här. Idag ska läraren få man får typ en gaffel eller någonting sånt här att hoppa. Så ifall att ni sitter vid ett bord och så är det en massa rika och bara jag är rik. Så som inte är rika. Och då säger du, jag får 10 om jag får den här toppa utan att jag så här eller något. Så får jag 10 kronor. Så ja. Ni kan börja ge mig 10 kronor nu. 10 kronor. Och så är det bara 10 kronor att ge mig. Okej. Nu ska jag få den här toppa. Och då så säger ni. Hur gör du? Nu ska jag se hur ni gör. Ni har en gummisnodd. Så kan ni sätta den så här. Mellan fingrarna. Sen så tar du gaffeln och trycker ner gummisnodden. Och så bara släpper ni upp. Då flyger den. Och ibland blir det bättre än där. Desto längre ner ni drar den, desto mer flyger den. Så det är exakt så jag gör i min lilla trolleriskola. Det var allt för mig. Hund. Ja. Idag är det söndag, tror jag. Men det är en ny skola imorgon. Men det var trolleritrycket. Det kan komma upp mer trolleritryck, men det finns inga speciella tider. Jag kan göra det direkt nu. Men det kanske inte blir uppladdat nu. Jag kan göra det direkt efter den här, så samma kläder och allting. Men det kommer inte bli uppladdat än. Så. Då ses i nästa video.